fan, en sån vill jag fan ha. Alltså det är den där jävla maskinen alltså, fy fan. Fy fan. Ja. Och så fort jag såg X-serien bara, den ska jag köra, den ska jag köra. Du är bara så kul, det är hela vägen. Du som är framdansare, varför sätter du inte en framdansare? Men jag har ju fan inte sett mig en sån jävla vansinnig. Jag ska nog gå till den 6 meters rapiden sen. Ja. Alltså hör på ljudet för fan, man blir kåt för helvete. Dra åt helvete vilken maskin. Du har aldrig att se. Men kan du öka? Man ser ju inte alls för fan framför när man kör för helvete. Det är så här, man kan inte leka nu jävlar. Var det något att ha eller? Det är jävla traktor. Det är helt fabulous.